Kolla! Kör inte ljuset! Kolla vad vi precis fick för 800 spänn med hemkört. Det är fan bra pris. Den blev bra. Ja, just det. Det finns ingen bromsar. Kör inte in i min bil. Ja, det var det jag tänkte. Med min andra bil. Gick in för mycket. Titta. Vad är det? Sitta på grillen. Sitta på porten. Ja. Det blev så mycket bättre här. Boink. Wow. Vilken maskin. Ja, men han är gul. Men Tommy! Men du måste ju... Sluta! Så. Jag har ägt bilen i 3 minuter. Nej men nu! Ja fan, ja men vad fan, det var rost! Det är lite rost. Vad är det, sand ja? Oh! Har du så jävla bra nu? Vad fan, du svarar nu? Ja men... Åh, oh, kolla sparklet. Åh, oh, jävlar, kolla sparklet. Men... Åh! Oh. Oh. Nej, just det. Du får tänka på hur vi ska måla. Jag vill få sparkla. Ja, men... När den här bilen kom för 3 minuter sedan, då fanns det faktiskt en skärmkant. Men jag... Oh. Nej! Oh. Nej! Det var ingenting där. Hur var det med andra? Men Jeff, kan Jeff, Jeff fan, nej men! Den här är ju bra. Ja. Du sprutar ingen spackel i alla fall. Ja, det fanns ingen ok på den här sidan. Oh. Nej men nu! Nu, det svarar! Nej men nu är det... Du kan ju sälja från. Jaha, den var ju CP-fakt här. Ja men det är bara färgen. Jaha, det, ja, det var bara färgen. Ja, sen... Jaha! Ja, men hallå! Ska vi kolla lyktorna? Nej! De kan jag faktiskt kanske sälja. Kika närmare när det är typ ljus. Aj. Nu har vi ju... Ja, men lugn. Tänk om vi tappar domkraften på vägen. Ja, men då får du gå hem då. Domkraften var bokstavligt talat hela meningen med det här. Åh, kom igen! Jag gillar varvstopp. Ej. Åh, hoppas det kommer ifrån gården också. Vi kan ju... Om du parkerar i spåren här så borde det gå bra. Hoppas det bara kommer ifrån gården. Ja, det var nog fan sista dagen på att hämta den här. Ja, jo tack. Vi slapp bära. Batterida. Inga problem, jag laddar ju. Jaha. Vad sa du? Det kom ju från laddning! Men det kom ju på laddning, du var ju med, jag tog dig ifrån laddaren. Jävla ass. Varför har vi bara skitgrejer? Allting är bara skit. Säker han. Kik nu när det inte alls är. Nu, inga problem. Aldrig något problem. Fel till bil. Ja, ja, ja. Se, tyst som en mus. Hej. Quattro.
Kaka, nu låter han ju ingenting. Nej, perfekt. Okay. Det är bara när man precis startar som viltagarna inte riktigt hänger med. Mm. Okej, okay, vi kollar på den andra först. Vi kanske sätter turbon på den andra, för den här går original. Prova på hur mycket den tog, de viltagarna. Ja, jo, det är sant. Det vet vi inte. Ja, tack. Vi kör ner till vägen i alla fall. Oh. Jaha, ja. Då. Vill du åka? Mer skrot! Mer skrot! Tack! Jag vet inte vart den här videon hamnar, om det blir en ny video eller om det blir en fortsättning på andra videon, men... Förhoppningsvis är den bättre än den där, de har typ tendens till vägbaksnack redan. Varför inte när de kostar ingenting? Kan vi lika gärna hämta ännu en? Kanske bättre. Kanske bättre, förhoppningsvis. Syns han, kolla. Där borta står han. Där hoppade vi för ny. Helvete vad runkan är! Vilken ful jävla! Kolla nycklarna! Nej, jag har inte kollat om nycklarna i. Jag gillar det. Ja, vi ringde han när vi ska få honom utav. Är nycklarna i? Nej, men om de inte är där, då finns det inga. Är den låst eller? Nej, kolla! Han är inte låst i alla fall. Är någon nyckel i? Ja! Ja! Det är på låga! Så han påstår att, om du stoppar i batteriet då skulle han starta och gå. Som jag förstod det körde de den hit. Och den har också stått där i ett halvår. Ja, minst. Så att... innan den stod här så stod den bakom ett hus där nere i typ 2 år eller någonting. Men vi provar väl batteri och lågen först kanske. Ja, men vi borstar oss framman och försöker... Jag tror inte att vi behöver traktor på det här. Nej, den är ju låg. Vad är lågen? Motor där. Ja, det sitter en motor där. Ja. Det är en Subaru, starta lätt. Jag måste glagga lite. Slänga lite vevlag i knacka i typ en sekund. Subaru, det är grejer det. Fast gasa inte. Det var för så han kom hit. Den här känns redan stabilare än Impresan. Inte ens vevlag i knack. Det låter jävligt fint i motorn. På. Ja faktiskt, för det vi brukar använda så låter den här. 32? Ja för fan, smacka en turbo på den här bara. Nu tror jag ägaren kommer. Antingen det eller så vet han inte att vi har fått hans bil. Så han är på väg hit för att slå ihjäl oss. Styr med. Ja, ah, fan. Vilket håll! Nu kan du räta! Kung! Man kan snart se ut genom rutorna, så det är bäst att vi far ifrån innan soppan tar slut och vi inte kommer någonstans. Kommer ut av garaget sen. Ja. Jag är fan lite impad ut den här bilen just nu. Den här drivknuten lät inte kanon, men... Kör lugnt upp där sommardäck. Ja, jag har sommardäck. Ja, vi tar det jävligt lugnt hem ska vi veta. Vum! Det är stört och fint här. Faktiskt. Det här var faktiskt jävligt bra. Ja.
Jaha, ja då var vi här igen då. Vi vågar som sagt inte riktigt lita på den grå prinsen vi skaffar, så skaffar man en till Subaru. Och det här är ju ett klassiskt svenskt exemplar på en Subaru. Det finns gott om rost. Det finns en äcklig skabbig inredning som man är typ lite tveksam till att sitta i. Och det här är en specialutgåva med extra mossa över hela bilen, så att that's pretty cool. Nej, men den här stackars bilen har definitivt varit någon typ av farmåka. Det är bokstavligt talat hö överallt i hela bilen. Här är plasten från en höbal, förmodar jag. Men kanske till och med fraktar någon liten bal eller någonting igen. Jag vet inte. Riktigt äcklig igen i alla fall. Planerna med Subaru är som alltid Turbo Kit. Vi har färdiga liggandes. Måste bulta dit. Tyvärr har läggats in typ Impresan och de nyare läggas in typ, jag vet inte vad årsmodellen är för den nya karossen, men den i alla fall. Då finns det en, ja det har ju ni sett, ni som har kollat på de gamla videorna, men det sitter ju där katalysatorn vanligtvis är bultad, där grenrörerna går ihop. Finns det en flens? Finns inte på de här då. Så vi måste hitta på någon, typ kanske göra en egen flens eller gör någon annan lösning på den här, så att det blir lite spännande. Men allting annat har vi ju färdigt sen förra gången redan. Här har vi Turbo Kitty från både mintgröna och så läggas in från förra året, så att jag vet inte, vi får se vad som passar bäst. Och pussla lite grann med det där. Så Turbo Kit, vi behöver Felgers, det har jag. Och sen måste vi kanske byta drivknuten på vänster fram här, vi får se. Det beror på hur jobbig den är att ta bort. Och sen ska vi bara typ byta olja igen, så att vi maximerar chanserna att överleva ett tag. Och sen får vi se om vi kan hitta på någon sport delivery också. Jag har en idé som är ganska simpel och passar när han är vit så här, så att We'll see. Förutom det så vet jag inte om det kommer göra så mycket mer. För den här bilen är tänkt som typ backup slash reserv slash låna ut bil till folk som råkar följa med eller slash service bil kanske ish. Och dessutom så på grund av alla problem vi har haft så är vi ganska långt in i säsongen redan. Isen har inte börjat än för att vi har haft en seg isstart, men det är typ en vecka max kvar eller något sånt här, så att jag vill inte spendera asmycket tid på den här, för vi har fortfarande Mogges A4 och typ reda ut halvt. Men innan något utav det där så tror jag vi ska börja med att städa ur den lite grann. Jag vet inte om massa bokstavligt talat skit som flyger omkring här inne när man glider runt på isen, så att... Ja, oh, jävlar, kameratommen är igång, va? Mm. Ja, det är bra att hon gör det, för fan. Jag är jävligt dålig på att filma för att driva en YouTube-kanal, alltså. Så tragiskt. Jag kunde ha gjort dubbelt så många avsnitt om jag hade filmat allting som jag borde göra. Så, och sen till den där. Mm. Knappt bryta lite, men det är okej. Okay. Det där går inte verkligen. Centimeter bara. Ja, det här är godkänt. Men kolla, det här blir ju kung. Istället för... För jag måste fortfarande få grenrör från den sidan och gå in i downpipen. Nej, annars har vi turbo som bara drivs av vänster sida. Nej, uppipe. Ja. Som drivs av vänster sida motorn, vilket... Dubbelturbo. Varför inte? Va? Ja, då hade du bara dragit upp. Jaha, du bara dra ett till rör. Ja, ja, ja. Kör, fan. Nu. Så låser du wastegate som är på båda. Nu. Ja, men... All them powers. Ja. Nej, ni alla står och nickar, men det kommer ju ta, fan. Den håller. Jaha. Det är värt det. Fattar varmt. Vart ska vi sätta den turban då? Vadå vart? Då är hela där. Hela här? Ja, så bara två rör rätt upp genom huvudet nu. Okej. Okay. Hur fan ska vi få Augustin hit bort? Ja, fast... dubbelsniglar! Ja! Ja! Fast den grenrör är ju format bakåt. Du får dra det hela vägen bakåt. Så jag har ju en bakaxel, eller inte bakaxel, slutkröken på Volvo ligger ju där inne. Nu har du ju många 90. Nu måste vi undersöka. Nu! Här har du, den här ger mig fan på att den går att använda.
Ja, och här har du... Det här, det går inte att prata bort mycket. Värt. Fett värt. Ja. Men nej. Jo. Hade jag, nej. Jo. Men tänk på det från början, då kanske jag hade gjort att det här röret inte gick mitt i. Går att vända på det där röret som kommer från grenröret? Nej. Men grenröret är väl inte friends, det är väl inte gjutna på de här eller? Jaha, du menar så? Ja, så får du röra här framför motorn. Nej, det får man inte. Kan du ju salma hela tiden, Micke? Alltså, precis, det måste variera. Ja. Lyssna på Magnus nu. Men, du måste ta ett next level nu. Chef Magnus. Kan någon, om någon ger mig typ någon rörbitar här. Jag... Här, ser ut att passa perfekt. Den här kan du få. Varsågod. Ja, titta. Nej, perfekt var det, då får man inte. Ja, men nära nog. Är det dubbla 90? Typ gubbkrök på Volvo. Ja, det där är ju gubbkrök på Volvo. Det där är ännu bättre, för det är en lång gubbkrök. Vet du vad det är från? Det är från Vicken. Ja, men det är gubbkrök. Ja. Inte ens, faktiskt. Men ser du? Helvete! Vi stukar om lite bränsleledningar bara så det där är bit för mycket. Ja. Om du får en 90 där som du kan vinka så kommer upp på, mellan låda och det här röret. Då kan du ta en 90 till. Och sen typ lite smal vinkel komma hit. Så får du upp skiten hit. Ja, men jag har en 90 här som är perfekt vinklad. Eller perfekt. Eller ja, precis. Något sånt där då. Typ här. Ja. Och sen... Och så vinklar den lite mer utåt. Ja, precis. Och sen så hade vi nog mer här. Det tragiska är att det här passar ju typ sjukt bra. Ja! Eller så tar du bort den där 90 sen. Så har jag en ännu bättre grej här. Tror du på den här? Ja, bara jag lyckas vrida. Ja! Nu jävlar, Micke! Så... Ja, det här är bara svetsan Friends på. Så bara åka. I grova drag. It's meant to be. Ja. Alltså, fattar du? Augustin är typ 2 meter lång. Och så turbo alla längst ut. Du kommer knäcka av den och tragiskt. Nej, men vi har ju stag. Vi kan dra ett stag in i skärmen. Ja. Det är perfekt för inte jag. Det drygaste är att det är ju det också. Men ja, det är ju för dit då. Hur fan ska vi få in båda i en insug sen då? Du har ju ett Y-rör. Eller så har du aluminiumsvett så bygger vi ett dubbelinsug. Nej. Ja, alltså om du kommer upp och kikar nu så håller jag det här röret så får du se vart vi hamnar åt. Alltså det blir för bra för att inte göra. Men jag måste göra det. Men det blir bara kapa här. Och så på med fläns och så andra turbon här. Så jag har bara 290 så här upp. Bara rätt upp genom huvudet. Går det inte att använda flänsen från den här på något sätt? Jo, det är bara kapa svetsan. Flänsen är dryg att göra. Ja, nu kapa svetsar vi bara den. Ja, men det är bara kapp. Och så kapp. Så jag ser upp. Åh, det är så tragiskt. Fast då måste vi ju... Åh, herregud. Olja och vatten och grejer kommer ju bli... Vatten är no. Det behövs inte. Nej, det är ju sant. Vatten behövs inte egentligen. Och olja, det är ju bara... Ett Y. Ja. För det tror det blir pissenkel. Ja, för den måste vi också dubbla upp. Ja. I värsta fall får bara ta det i skåpjärn och så smattar det lite till. Nej. Aluminiumsvets. Ja. Kleta 2 punkter bara så han sitter kvar och så är det kemisk metall runt. Men åh. Det är fett värt. Ja. Men åh. Ja, okej. Det var ju göra. Nu är nästan så jag vill köra den här istället för Audi bara. Ja. Bara för han kommer fortfarande inte gå något snabbare. Men nu känslan av att åka dubbel turbo. Ja, det är ju fränt i och för sig, bara för att göra det. Är det luftmassmätare på han? Ja, just ja. Ja, men det är inga problem. Det är det väl? Nej. Hur fan gör japaneserna med en luftmassmätare och dubbel turbos då? Y-rör! Men det måste ju ya insugsidan. Mm. Och i helvete ska det gå till.
Men du, vet du vad jag har? Jag har två luftmassmätare. Går det att... Går det att koppla upp kablarna med varandra? Tvinna tejpa. Tvinna tejpa. Luftmassmätare trycks i då. Ja, det funkar nog det. För det är vanlig luftmassmätare va? Den ligger... Ja, perfekt. Luftmassamässig hitstrat. Het trådsdynga. Den här bilen kommer gå så tragiskt dåligt sen så... Det kommer vara den långsammaste dubbelturbobilen i hela världen. Nej men det, kör utan luftmassmätare så har du bara all bränsle. Jo, vi behöver ju all bränsle så det gör ju ingenting i så fall. Nej. Och det här är ju fel spridare så vi kan inte byta. Så vi måste ju klämma returen som vi gjorde på... Ja, hur som helst. Det här blir... Det är senare problem. Ja. Du har hur mycket spridare som helst, F-spridare på tryckknapp eller någonting. Kontakt på gas när du trampar fram. Ja, egentligen skulle man ta en bromsljuskontakt och bara gänga in på gaspedalen i så fall. Ja, så bara, när allting är över halv gas, då går den in. Ja, jag behöver slipa på rörerna.